är vi live ännu en fantastisk gång faktiskt. Det är helt otroligt trevligt att vara live så där på en måndag klockan 19-20 istället faktiskt nu istället för 18-20. För jag kände att kanske inte hinner riktigt med allting som vi ska göra. Så vi ska skriva så här fint i chatten för till alla härliga kanaler. Ska vi bara kolla så alla härliga kanaler har tutat igång. Och det känns faktiskt som att vi har kommit faktiskt så där. Vad bra. Bra, då är vi live. Vi ska börja själva avsnittet som vanligt med att prata om podden. Det är som underbart, jag vet inte om ni som har varit med under aktörspoddens existens, så började ju podden i ett litet kontor någonstans på små delar i Sverige när man fick jaga deltagande, så att säga, deltagare. Och alltså det är den här tjusningen med att bygga saker, alltså när man börjar. Oavsett om det är något företag eller vad du än börjar liksom med och liksom har kommit igång med, så är det ju ändå så att när du väl har börjat med någonting så blir det så att, alltså det händer ju ingenting i början tycker man ju. Man bara bygger, sätter dit sina stenar och så här. Och så till slut när sakerna och ting börjar falla på sin plats och man börjar känna att det liksom händer saker runt det man har gjort. Det är ju det helt fantastiskt. Det är verkligen en stor lycka. Kanske inte riktigt lika stor lycka som att skaffa barn, men ja, det är faktiskt en fantastisk känsla. Jag tror att många som driver företagare där ute när man gör har känner att man har börjat reap what you sow, så att säga. Då det är riktigt mäktigt faktiskt. Jag har sagt det tidigare, jag är givetvis ger lite extra cred till Podbean som är en samarbetspartner till mig. Som vi bara egentligen hjälper varandra. Det är inget ekonomiskt inblandat så att säga. Men man promotar varandra helt enkelt. Att man kliar du mig på ryggen så kliar jag dig. Lite den känslan. Och förutom det att de är så otroligt trevliga och att ha att göra med. Är man intresserad av podd och man ska starta en podd på en plattform, så är Podbean den plattformen att rekommendera. De är så enkla att prata med när man har frågor. De kan ge dig tips. Till och med så att om du diskuterar med dem så kanske de till och med kan hjälpa att promota det lite. Så att i alla fall, aktörspodden ligger ute worldwide på, om man går in på podbean.com och så går man in och så går man på business podcasts. Då går man in och då finns aktörspodden där. Högst upp av alla i hela världen. Det är fruktansvärt mäktigt faktiskt. Som jag uppskattar något så kopiöst kan man säga. Klickar man in då på podden så går man in på podden precis här, och där ligger ju aktörspodden och här ligger alla otroligt fina avsnitt. Det som var det roliga var ju att vi på Podbeans plattform gick vi över 16 000. Och det är otroligt skönt. Jag tror att Castbox ligger uppe på ja, vi kan ju gå in och kolla faktiskt. Jag ska faktiskt inte säga att jag vet faktiskt inte hur många downloads vi har på 6450, det är två olika, så att, men, ja, det ligger lite tusen på lite olika plattformar och såna här grejer. Men i alla fall, det är i alla fall roligt att det går jättebra för podden. Och jättestort tack till Podbean som alltid. När det kommer till frågor och sånt för er som är med i liven, har ni några ämnen ni vill diskutera, är det några frågor ni skulle vilja liksom dra med mig, ställ dem bara i den plattformen ni väl är i på, så ska jag se till att jag försöker svara på dem så absolut snabbt jag bara kan. Jag ska försöka även vara med lite på de olika forumen så att säga, för att det är lite svårt ibland att hålla koll. Ibland så funkar faktiskt inte de här Restream-chatten, så att jag ska försöka vara lite mer pejlande på er ifall ni ställer några frågor. Det finns ju så många olika kanaler att kolla på, Mixer och det ena och det andra. Men det är bara att säga till om jag missar någonting i något forum, så ska jag absolut försöka kolla på det. Det vi börjar med, det vi fortsätter lite med förra veckans inledning. Vi snackade väldigt mycket om konkurser, om ni missade förra veckans avsnitt. Vi pratade om konkurser, lite varför gå en konkurs. Vi snackade om
Ving, håller på att säga, men Thomas Cook och deras konkurs. Alltså lite, vi hinner kolla på omsättningar av de olika holdingbolagen. Vi kollade på Ving Sverige till exempel, och vi tittade på lite vad Ving-gruppen var och lite sånt här som vi inte riktigt hade förstått. I alla fall, konkurs inledd. Jag går in och tittar lite på alla bolag som jag tror att alla företagare någon gång man är alltid intresserad av andra företag, hur de går och deras bokföring. Så att alla bolag är kanon på de ändrarna. Om ni inte använt det någon gång så kan ni gå in och söka på företagsnamn eller organisationsnummer, så kan man få upp själva företaget. Jag vill egentligen bara in och titta lite. Det är så lite roligt så när man ser vad det är för verksamheter som folk bedriver. Som har schakt. Kasa schakt är ganska lätt att förstå vad det är bolaget håller på med. Nova Fort, sociala insatser, okej. Construction, och då har vi två stycken inom den sektorn. Vägtransport, där har vi något här. El och VVS och bygginstallationer, okej. Landskrona bil, SG tak och bygg, elbolag. Det är väldigt mycket om vi kollar bara på de här senaste konkurserna som inledde 09/20/7. Det här är ju konkurs. Likvidationsbeslutad. Att man fick likvidera bolaget. Men uppenbarligen så fanns det kostnader i bolaget. Och då istället för att bli en likvidation så blev det en konkurs. Okay. Antar jag att det betyder. Ska vi se. Tryckerier. Ja, precis, tryckerier har jag ändå hört att de går lite tuffare. Egna hem, brödföretag. Ja, det finns säkert tuffheter i att bedriva den typen av verksamhet. Här har vi ju den Blacktiden-intervjun. Det är ju den som jag har också haft med i min blogg. Det är ju Alingsåstidningen, Lerumstidningen, Partille-tidningen och Härryda-tidningen. Som har gått i konkurs, och de försöker, konkursförvaltaren försöker sälja det här konkursbot. Jag vet inte om det ska styckas upp. Jag tror att det var Stampen som äger GP som var intresserade av det här, plus någon annan typ av de som ägde Borås tidning till exempel var också lite intresserade av det. Får vi se om den här, om det verkligen går i bingen eller om det kommer bli någon som köper upp konkursbot. För att ändå, alltså är man inte, har man. Det är ju därför konkurser också är väldigt intressant, oftast för utomstående personer som är intresserade att på något sätt köpa saker och ting i konkursbot. Det kan ju vara att det finns tillgångar i ett bolag av verktyg, saker och göra. Det gör att du vill köpa upp ett konkursbo för att få de tillgångarna. Faktiskt. Oftast vill du inte köpa upp ett konkursbo, kanske ta över de typen av arbeten eller någonting som finns i konkursbot, om det inte är något jätteexklusivt så att säga. Ja, men lite allt möjligt, olika typer av bolag som har gått i konkurs. Jag tyckte det var väldigt tydligt med att det var mycket byggbolag i början. Kommer lite vidare ner så du, men tråkigt att se. Och nu är vi bara på 2024 också, 09/24. Så att det finns ju otroligt mycket mer bolag som du bara klickar ner. Jag tror att när vi kollar konkurser så går det ungefär 500 ish. Om det är bra månad så att säga för Sverige i konkurs. Och man ser ju ganska tydligt att det är alltså fruktansvärt mycket konkurser. Alltså. Liksom, det är ändå bolag, alltså aktiebolag som bara trillar vippen. Och det är inte bra för någon. Sen vet man inte om alla de här personerna som driver de här företagen borde drivit företag från första början. Utan att slänga sten i glashus så att säga. Men mycket konkurser. Men vi ska i alla fall hoppa vidare idag, för vi ska inte gå, enbart hålla på med konkurser. Vi ska hålla på med något som är otroligt mycket roligare. Vi ska börja med så mycket som alltså löpande bokföring. Alltså det finns inte bara ett sätt att sköta din bokföring på, utan du kan sköta din bokföring på flera olika sätt.
Det finns, alltså faktureringsmetoden, det är att du bokför kostnader och inkommande och utgående på fakturadatum, kan man nästan säga. Det är nästan det lättaste sättet att göra det på. Att när du får in en kostnad så står den daterad 2019-01-01 och då skriver du in den i ett bokföringssystem 2019-01-01 och så fakturerar du 3 dagar senare det beloppet plus något typ av påslag, det som du ska tjäna på affären. Och så bokför du det samma månad och så gör du ett plus och minus i månaden. Och så ser du vad diverse momsar och skatter blir. Faktureringsmetoden, och det är den metoden som man ska använda, tycker jag personligen. Det finns även en annan kontantmetoden där du bokför fakturor och grejer när du väl har betalat sakerna. Och det är otroligt stökigt. Det kan se otroligt lite underlättande för dig i några typer av fall, men i princip så ska du inte hålla på med det, för det är stökigt. Jag vet inte om det är någon där ute som håller på har kört kontantmetoden någon gång. Så att ja, det är småbolag, men du kanske undviker viss typ av bokföring så att säga. Och när vi snackar om bokföringsmetoden så är det ju, alltså, debet och kredit, plus och minus. Det är ganska straightforward. Alltså det är egentligen ingenting som är konstigt med bokföring, men om man inte hållit på med bokföring innan så är det ju, alltså, du ska ju sätta in var pengarna kommer in och var pengarna går ut så att säga. Så finns det jätteolika koder i bokföring där du ska ange vad det är för någonting inom vilken sektion eller vilken typ av sak du har köpt in. Och på det sättet så är det här jättefina exempel. Nu är det ju så att man har ju ganska oftast någon som är väldigt duktig på detta som hjälper dig med det. Men oavsett om du har någon som är duktig eller inte med gällande bokföringen, så är det krav på dig som företagare att du ska hålla koll på sakerna ändå. Så att du kan inte bara för att du är någon annan som hjälper dig så kan du säga nej jag hade ingen aning, det var min revisor eller var det min ekonom som gjorde det, så att jag har ingen aning vad som hände, jag har inget ansvar överhuvudtaget. Det är ju faktiskt du som är huvudman på företaget, så du kommer aldrig komma ifrån det överhuvudtaget. Så därav så behöver du faktiskt hålla koll på de här sakerna med typ räkenskapsår. Alltså när du ska lämna in papperna till Bolagsverket, hålla koll på dina skatter. Och det är ju förbannat enkelt idag. Så att det finns faktiskt ingen anledning att inte göra det, när du kan gå in och logga in på typ verksam.se, gå in på din skatt och allting sånt här. Så det är väldigt enkelt. Någon bokföring, för att oavsett hur viktig bokföring väl är och hur mycket pengar du väl kan spara på att göra en bra bokföring, Så är det fortfarande otroligt tråkigt att prata om bokföring. Jag vet inte om ni som tittar tycker det är jätteroligt med bokföring, men någon annan tycker inte bokföringen är ett jättehett ämne i alla fall. Det vi ska prata om, jag fortsätter prata om, det är butiksstöden. Jag pratade om det tidigare att själva butiksbranschen går sämre och sämre för att folk tar sig inte ut till de fysiska butikerna längre. Vi har gjort poddavsnitt av nästa också. Det har varit ett väldigt hett ämne. Just nu så har man inte läst så mycket det senaste just om butiksstöden. Så den här artikeln som kommer nu från SVT är ju otroligt trevligt att för svensk marknads skull, kanske inte så trevligt för det bolag som vi ska titta på just nu. Klädjätten Forever 21 riskerar att gå i konkurs och har sökt så kallad konkursskydd. Butikskedjan är ytterligare ett offer för den pågående butiksdöden som sveper över världen. Men för svenska butiker tycks 2019 inbjuda ett tacksamt andrum enligt Svensk Handel. Butikskedjan Forever 21 har ansökt om konkurs, slog ner som en bomb under måndagen. Kedjan har butiker i 40 länder, men Sverige är inte en av dem, och då ska vi gå in och det är så himla trevligt när vi ska kolla på länder här. Ska vi gå in och titta på vad den här kedjan har, alltså vad den här kedjan har fått in pengar till. Det är ju statligt så att säga, alltså var har de betalat skatt någonstans så att säga. Det är ju väldigt intressant att veta vad de har. Alltså Sydafrika 3 stycken, övervägt störst i USA då. Men i Kanada är ganska stora, Brasilien 31 butiker, inte dåligt, 26, 8 hela vägen till någon enstaka
butiker i Asien har de börjat etablera sig ganska ordentligt. Eller hade. Nu vet man inte om de lever vidare i Polen och lite sådär. Har inte kommit till Sverige överhuvudtaget och även i här. Och det här är alla deras butiker då, så att säga. I de här länderna. Så att, tänk dig bara själv egentligen att driva bolag och hålla koll på så många olika lagar som du, och regler du behöver ha koll på när du driver företag i olika länder. Tänk dig vilken liksom juridisk avdelning för att överhuvudtaget kunna driva verksamhet i alla de här länderna. Det är helt, helt fantastiskt. Alltså nu har ju det inte gått så bra för de här, men ändå att bedriva verksamhet i så många länder. Senare, for information, god kväll. Men förlåt, den är inte exakt som förra gången. Okej, okay, är det fördelaktigt eller är det negativt? Låter micken sämre eller låter den bättre? Det är, vill jag veta. Så att jag är så att ni, man hör mig. För jag gjorde ett litet test för att se hur micken skulle låta. Jag hoppas att den låter bättre, det var det jag menade i alla fall. Nej, det gör man, men okej. Okay. Vi får se. Nu då. Nu kanske den låter bättre förhoppningsvis. För jag testade ju så gött innan, men nu låter det faktiskt som den lät lite bättre i alla fall. Låt skönt. Ja, men bra. Det går att lyssna på. Ja, men det är ju ändå skönt att man kan lyssna på mig i alla fall, om man säger. Och hoppas att det fortsätter så i alla fall. Men i alla fall, nu håller jag på att tappa poängen helt här. Var har vi någonstans? Just det, konkursen. Butiksdöden. Forever 21. Så många länder de bedriver verksamhet. Det är helt enormt. Jag kan tyvärr inte egentligen kommentera den typen av bolagsordning överhuvudtaget. Att man kan bedriva verksamhet i så många länder. Och hur det fungerar på en sån stor skala. Utan det är väldigt få typer av företag som kommer till den. Där du behöver nästan en egen juridisk avdelning. För att kunna förstå hur du ska bedriva verksamheter i så många olika länder. Vi snackar liksom om Sverige. Och Sverige har ju sin typ av marknad, men Sverige är en otroligt liten marknad. Det är ju inte svårt, alltså om vi tänker, alltså åka upp till Stockholm, absolut, det är jättemycket folk där. Man åker ner till Malmö, det är mycket folk där, och så är man i Göteborg och det är mycket folk där. Men liksom städerna däremellan, det är liksom inte så mycket folk någonstans. Alltså tänk dig att bedriva en verksamhet i till exempel USA med den typen av antalet människor och bedriva affärer med, så är Sverige en otroligt liten marknad. Så att det är inte konstigt att en sån här stor kedja kanske inte har sökt sig till Sverige. Till exempel H&M, som det är deras konkurrenter, är ju väldigt starka i Sverige, så varför skulle de, det är svårt att slå sig in liksom bland när det redan finns så mycket competition här i Sverige liksom. Ska vi gå vidare? Ja, just det, den ekonomiska kräftgången för att fortsätta ett symptom på vad som händer med världens butikskedjor. Så att den kallade butiksdöden handlar ju liksom inte bara om Sverige, utan det är worldwide liksom. JC gick i konkurs tidigare, ja, men det vet alla om som har varit lite intresserade av konkurser i alla fall. Sen är det ju då att de tycker ju då att marknaden för kläder i Sverige eller butiker, nu tog jag kläder bara för att vi pratade om kläder, men att det har varit lite bättre. Så att det är ju jättepositivt så att säga att butikerna går relativt bra. Men jag vet inte om ni själva är ute på någon torg någonstans, eller åker i alla fall till kanske lite mindre orter och tittar på deras torg, så kan jag nästan garantera er att det står x antal lokaler som inte är uthyrda. Alltså de får liksom inte hyresgäster. Det finns ingen längre som vill öppna en butik. För att förr i tiden så kunde du nästan öppna en butik, och bara för att du hade butiken på rätt plats så kom det kunder till dig. Du kanske inte ens hade behövt ha ett speciellt bra bolag. Du kanske inte behöver inte ens ha kanonbra produkter, utan att du bara låg på rätt ställe liksom. Det var det absolut viktigaste, att du låg liksom in i det här köpcentret eller centrum av den här lilla kommunen. Där skedde ju liksom handeln. I dagens läge så sker ju inte handeln på samma sätt, och det vet vi alla om, att man handlar på nätet och man kanske inte
åker in en måndag kväll till torget för att handla, om inte ICA eller Coop eller Netto eller vad man nu handlar sig mat för ligger bredvid. Så att jag, om man vill minimera tider och allting ska gå så fort och man sådär, så att ja, det här kommer vara fortfarande någonting som är väldigt, väldigt hög aktuellt. Men i alla fall, nu har vi snackat om ett bolag som omsätter otroligt mycket pengar. Men hur mycket pengar omsätter de? Det vi ska stänga chatten här, så ska vi gå in och titta här. De har alltså 32 000 anställda. Nästan 33 000 anställda 2018. Det är ganska mycket pengar, eller mycket pengar, och det är du med. Men det är ganska mycket folk om vi jämför. Det är ju nästan som en liten mindre kommun i Sverige. Alltså att ha den typen av skatteintäkter som ett bolag kan liksom betala. Jag ser när de skapades 1904. De har 1,4 biljoner miljarder. Biljoner, ja det var roligt. Miljarder dollar i omsättning. Så att jag menar, det är ju 140 miljoner eller miljarder i omsättning över världen. Och de lär ju, de hade nu vet jag inte om det stod på den här artikeln, jag var inne och tittade. De hade 1-10 miljarder tror jag, eller något sånt där i skulder. Så de har fruktansvärt mycket pengar som de lägger efter med. Men oavsett så är det ju sånt här när sådana här stora kedjor går i bingen. Eller nu har de här fått kanske konkursskydd, och så är det några investerare som har investerat lite pengar i dem, så att de kommer leva vidare ändå. Och det är lite det som händer med de här storleken av bolag, att oftast så försvinner de kanske inte rakt av, utan precis som vi var inne lite när vi tittar på konkurser i allmänhet, nu tar vi det här PPP Karlskoga AB. Det kanske är så att den här, de har en hotell- och restaurangverksamhet, och det kanske är någon annan människa som känner att oh shit, jag skulle absolut vilja driva ta över det här bolaget eller köpa upp det här konkursbot. Och garanterat så blir det nästan så när man snackar om, alltså när det finns otroligt stor, många tillgångar oftast i ett bolag som har, i den här digniteten, som har liksom 140 miljarder som omsättning. Och det är jämfört med till exempel Volvo Cars som omsätter 256 miljarder. Det är ju 1000 kronor, så det är 3 nollor till. Om vi tittar på, där är ju Sverige. Volvo. Och så att det här är ett bolag som är inte riktigt lika stort som Volvo, men hur långt ifrån var det? Ja. Mm. Vad blir det? 66, ja. Ja, 33% mindre än något. Ish. Men det betyder alltså att det här bolaget är ett enormt företag om man jämför. Det är bara att kolla på Volvo, de omsätter 256 miljarder. Och sånt där. Så att, men och butiksstöden, jag vet inte vad ni själva tycker och vad ni själva tror om butiksstöden, om butiksstöden fortfarande kommer vara aktuell längre fram. Hej Jonas, nu såg jag dig Jonas, jag faktiskt så att jag var lite aktiv på de olika kanalerna, för ibland så kommer det liksom inte med upp i chatten och då blir det svårt att hänga med. I alla fall, det vi ska prata om är Volvo. Kläder föredrar att fortfarande handla i fysiska butiker. Är det någonting som du tycker... Ja, absolut, det är jättebra att du säger vad du tycker. Så här, vad tycker människor i din omgivning? Är det någonting som du någonsin har pratat om med andra människor? Och säger så här, ja, vad gör du? Handlar du kläder online? Eller, jag är också en människa. Jag skulle aldrig handla kläder online. Jag vet inte ens vilken... Jag förändrar min storlek beroende på hur mycket man sitter stilla, så att jag håller på så här. Så det, jag hade nog aldrig vågat handla kläder online om jag ska vara riktigt ärlig. Så det kommer nog aldrig hända. Men jag tror absolut, min fru handlar kläder online. Det gör hon. Men hon handlar också kläder i butik. Men hon åker inte bara till liksom, butiken bara för att handla. Och jag tror att man kan kanske göra det när man är där, eller ja, men när jag ändå är där så går jag in i butiken. Jag tror inte liksom man gör en hel dag av det och liksom åker in på något fint ställe och liksom, ja, men nu går vi fika där och så går vi runt och handlar, shoppar hela dagarna. Jag vet inte liksom varför man inte gör det längre, men det känns ju att det inte nästan existerar på samma sätt längre. Man gör det inte på samma sätt. Frågan varför har de
Men det har antagligen med och internet att göra totalt sett, att digitaliseringen är så stor att man kan sitta hemma och beställa hem grejerna liksom. Och jämföra priser tror jag egentligen är den absolut största anledningen. Även om faktiskt inte folk pratar så himla mycket om det, så tror jag, min personliga åsikt är att internet absolut är jättebra, men jag tror att väldigt, väldigt, väldigt många sitter och jämför priser på saker och ting. Att man hittar någonting som man vill köpa, och så går man in och tittar på två andra ställen för att se att den ligger rätt i pris. Och så, sen gör man sitt inhandling. Kanske inte just kanske handlar om kläder, för det kanske bara finns x antal typ, det kanske bara finns den tillverkaren på det stället. Men om vi kollar andra saker och ting som man vill köpa, datorer, ja, kanske inte bilar, men ja, saker och ting till sitt hem i alla fall. Teknikprylar, om vi börjar där då. Där tror jag man tittar väldigt, väldigt noga vad det kostar på andra ställen och kollar på prisjakt och såna här saker. Så väldigt sällan man går in och, ja men nu ska jag köpa någonting för 10 000 här, så kollar jag inte upp vad det kostar någon annanstans. Jag har bara väldigt svårt att tro att man skulle göra det på det sättet. Men i alla fall, Volvo. Ni får gärna säga om ni har en annan åsikt. Nu ska vi kolla på Volvo. Volvo blir ju uppköpta, som vi vet, det är ju inte på samma sätt helt svenskt längre. Volvo ägs av något bolag som heter Shanghai Geely Shaoxiha Int Investment Co Ltd. Volvo Cars ingår i en koncern med 88 bolag. Koncernmodern är Shanghai Geely Shaoxiha Int Investment Co Limited. Alltså jag tror, alltså helt allvarligt, I nailed it. Jag vet inte vad ni säger där, men jag kände där satt den, alltså där satt den. I alla fall, då kan vi kolla liksom när, nu kommer inte jag ihåg exakt när Volvo blev uppköpta. När blev Volvo uppköpt? Då köptes Ford upp, okej, 1999 amerikanska upp, okej. Så vid 2000, över 2000 så köpte de, det är många år sedan, herregud, det är 20 år sedan. Folk som köpte, okej. Största ägare, okej, det är med olika, blir när det är detta, 2017, okej, de köpte in sig 2017. Så det är inte jättelång tid, men om vi bara jämför med själva bolaget, ja precis, när vi jämför bolaget så att säga, och så ser vi till deras exceptionella ökning, alltså trots elbilproduktionen som har liksom kommit med det här med alla ska elbil och sånt här. Men Volvo har ju inte gått över speciellt mycket på elbilar, och de kommer ju mer och mer nu med deras olika lösningar. Om vi ska ta Volvo med deras batteri i bilen, du tankar bara bensin, så har du ett internt batteri, så kör du, medan du kör så genererar det till batteriet, och så när det är laddat så kör du en sträcka på liksom batteriet istället för, så att på det sättet så blir det en passiv elbil, eller kallar det vad du vill, kanske blir en elbil, jag kan inte de benämningarna så jag ska inte ge min idé, men på något sätt så i alla fall från 2015 en omsättning på 166 miljarder till 183 miljarder. Så här är det ändå en bra ökning. 10% ish. Kanske till och med lite mer. Vad blir det? 72. 82. Ja. Ish 10%. Och så till 2017. Så ökar de i omsättning. 10% i 18. Så det blir ju 200 när det blir mer. Det blir ju typ 15%. Upp till 2017. Så att oavsett, elbilarna är jätteheta, men Volvo skiter fullständigt om elbilarna kommer, de bara pumpar ut bilar vilket fall som helst. Och så kollar vi på 2018 då, liksom tänker man ju nu, det går ju ganska mycket upp, det är ju inte, visst de är ju stora och så här, och klart att de gör en lättare miljard än någon annan, men det är ju inte så lätt att öka i omsättning med en miljard oavsett, eftersom de har 183 miljarder, så 1% är 1,8 miljarder så att säga, så ökar de 1%, så är det ju, kan man ändå tycka det är bra, men de ökar ju enormt igen då till 2014 miljarder. Då tänker man 214 miljarder, då tänker man, ja men nu har de kommit på en ganska bra stapel liksom, nu har jag elbilar och så där, tänker man, vad kommer hända liksom med marknaden, och
Volvo skiter fullständigt i det och så drar de till liksom en till 256, vad är det, 10% till 221 och det är 40 och 43, ja det är precis, det är ju, ja, 20, de drar till med, de drar till med 20% alla på så här. Och så ökning till 2018, så nu är vi inne i 2019, så vet jag inte riktigt hur det kommer bli, men nu börjar de ju införa de här bonus-malus-systemen, det ska bli ännu dyrare med skatt och det betyder ju att det kanske blir sämre försäljning för dem nästa år, för att folk kanske liksom inte vill, alla vill köpa bilen i år, så alla nya bilar, så ibland så undrar man alltså hur mycket politiken är lobbyad av till exempel de här stora aktörerna, så att helt plötsligt så inför man liksom, oh shit, nästa år så kommer skatten höjas, så nu måste vi köpa bil, nu måste vi köpa bil, så nu måste alla åka och köpa bil. Så plötsligt, ja, nu ska inte jag säga, nu har jag också beställt en ny bil om ni har hört med i mitt flöde, en ny XC60. Men i alla fall, då ska alla beställa bil. Så helt plötsligt så springer alla och beställer bil liksom, bara, och du vet, omsättningar och liksom, du vet, de bara pumpar ut bilar i slutet av åren liksom, bara för att nu kommer det en ny skatt. Det är 2000 spänn mer skatt i nästa år på bilar, vet du, så nu måste ni köpa en mer bil nu, precis nu. Helt plötsligt springer alla och köper en ny bil. Och sen plötsligt så bara de skjuter iväg, och jag menar, de har ju ändå samma omkostnader så att säga, så, och precis, och då känner de ju lite mer för varje bil de tillverkar, kan man ju nästan se det som, så att varje bil som tillverkas utöver en typ av kolumn när man har kommit upp, liksom här måste vi komma upp, och så säljer de lite till och då ökar de vinst lite grann. Och så är det plötsligt, och sen när året kommer då, så kommer det 2019 och alla sprungit och köpt bil i slutet av 2019. Eller nu kör vi 2018 då, för vi tittar på start. Men alla sprang och liksom köpte bil i slutet av 2018, bara för att reglerna kommer förändras och bli skitdåliga 2019 liksom. Ja visst, och då går, börjar januari och dippar det ganska ordentligt i januari. Och sen helt plötsligt så händer det någonting. Då börjar det skrika som att nu måste vi göra om reglerna igen, för att så här, det här funkar inte. Och precis, så börjar man, gör man om reglerna lite granna. Och så fortsätter det så, och då börjar folk liksom, ja men nu ska det inte vara så illa, för nu ska de göra det rätt igen till exempel. Och så går de ner i skatterna lite grann liksom, så börjar folk köpa bil, och sen i slutet av året så kommer det någon sån där, ja till nästa år, nu ska vi höja bilskatten igen, och då helt plötsligt kommer det en sån rejäl rush, ska alla köpa bil igen. Och jag undrar liksom, alltså jag bara undrar, alltså man kan få en förundran, alltså konspirationsteori om jag kallar det så, att det känns ibland lite så där shit, alltså det händer igen. Så kallade cyklistbolag. Jag vet jag faktiskt inte vad ett cyklistbolag är, så det var ett lite trevligt, jag har aldrig hört cyklistbolag. Jag kan kolla vad ett cyklistbolag är. Det var, ja. Vad är det? Ska vi se. Nu ska du plugga på något gött här. Det har jag aldrig, nu har vi, fick vi en god kommentar här som vi måste gå vidare på. Det sker mycket injektioner när ekonomin kommer att vända. Vi har varit i en högkonjunktur under längre period, så många vändningar, inte långt bort. En lågkonjunktur innebär ofta att höga arbetslöshet. Ja, okej. Ja, det är, Vad är ett cyklistbolag? Ett cyklistbolag är kort och gott ett bolag som följer konjunktursvängningarna. I ett högkonjunktur får vi privatförmer med mer pengar i plånboken och ökar med vår kompensation. Framförallt köper vi mer utav så kallade lyxvaror, till exempel bilar. Och vilken är varor som vi inte köper lika ofta? Det gynnas klart den typen av bolag och även under den. Ja, precis. Amen. Motsatt sker när ekonomin återigen går in i en lågkonjunktur. Våra plånboken är inte lika välfyllda. Vi konsumerar då inte lika mycket lyxvaror. Okej, ja precis. Okej, du hänger med i konjunkturerna då så att säga. Men alltså, tycker du verkligen det? Alltså, jag håller med dig absolut, men det är ju, då tar du ju det ett steg längre när du säger att du tycker att det är cyklistbolag. Jag menar mer att det har med reglementet att göra, att om jag säger till dig till exempel, om du ska köpa den här pennan, du ska köpa den här pennan, men nästa år så kommer den här pennan bli 2 kronor dyrare. Så nu kommer det gå 12 kronor istället för 10 nästa år. Så då springer du och köper 10 sådana här pennor bara för nästa år, så blir de svin mycket dyrare, tycker du?
Ja visst, och så köper du och sen under nästa år så kommer den där bara, ah, men det var fel av mig att höja den här pennan så nu går vi tillbaka till 10 kronor igen. Och sen när året är slut så säger man, åh, nu kommer den komma att kosta 12 kronor igen. Och så är plötsligt att de har liksom staten skapat ett, liksom en försäljning för ett bolag. Jag säger absolut inte att det är så, men ibland får man ju lite den känslan att shit, nu händer det här igen. Man får en sån där, okej. Då undrar man liksom hur starka är lobbyverksamheterna i Sverige. Jag vet faktiskt inte och har ingen som helst koll på det överhuvudtaget. Men man kan ibland få en fundering för att det är väldigt... Alltså för statlig verksamhet så är det otroligt lätt. Nu får ju inte de göra det och det gör de säkert inte, utan det här har ju med säkert politik att göra. Men om de inte gör det och det bara är ren politik, så ser man otroliga effekter det har med att höja skatter lite granna. Det är ju inte jättemycket. Det är klart, alltså procentuellt sett höjer det från 6000 kronor. Om vi tar min bil, den som jag ska köpa XC60, så tror jag att det var, får jag bilen i år, alltså jag hämtar ut bilen i år, då betyder det att min bilskatt är 6000 kronor per år. Får jag bilen till nästa år levererad och hämtar ut bilen nästa år, då betyder det att jag kommer få 8000 kronor i skatt per år. Och det är klart att de 2000 kronorna är jättesur, absolut, att betala. Utslaget på ett år så kanske vi snackar liksom, alltså vad snackar vi? Alltså 180 spänn. Nej, men vad pratar vi om? Ja, nu ska vi absolut inte ta den matten i huvudet här. Men alltså det blir inte så, det blir klart att det blir några kronor i månaden, absolut, men det är ju inte så där så att det bör bli en hype att man typ fördubbla skatten till exempel. Så jag vet inte, det blir otroligt stor påverkan på handeln när man höjer och sänker skatter. Förutom restaurangbranschen då, men den ska vi inte gå in på överhuvudtaget. Nu vet jag i och för sig inte här om våran kära Tony är med oss idag. Han brukar vara så himla trevlig att vara med oss. Men vi ska i alla fall göra som vi har gjort alla andra dagar i den här på måndagar. Vi måste gå in och titta på Tonys hemsida. Det har blivit en liten grej här att jag nästan blir tvungen att gå in och kolla lite på Tonys hemsida, på Sonys biltvätt. Vi har ju pratat med det här med sökoptimering och hur man inte ska göra. Och jag vill absolut inte vara elak mot Tony. Det har gått i det tredje eller fjärde veckan vi är inne och tittar på den här hemsidan nu, Tony. Och jag kan bara säga att det har inte blivit jättemycket förbättring. Det hade tagit dig 10 minuter att skriva ner lite mer här på den här sidan och uppdatera den här. Du har sagt nu i 3 veckor i rad att en uppdatering ska snart komma. Och jag får nog säga dig att jag är grymt besviken på dig, Tony. Jag ska tagga dig sen, Tony, så du får gå in och titta i efterhand och inse hur dåligt du har väl skött dig med din sökoptimering. För det här är inte en väl sökoptimerad sida, så kan man i alla fall säga. Och eftersom Google idag genererar enorma affärer för företag i Sverige, så bör man på något sätt i alla fall tänka på att man ska vara vänlig i sina texter för besökaren. Kanske givetvis det man vill sälja själv. Man behöver ha en hemsida som säljer lite och sen har en bra information. Piglyx, du kanske har någon hemsida. Har du någon hemsida som du har eller något som du vill att en annan ska gå in och titta på, så säg gärna till. För att sökoptimering är enormt mycket. Vi kan ju kolla. Vi kan gå in och kolla på vinsten steg på Google till 9,4 miljarder dollar jämfört med en vinst på 5,4 miljarder dollar. Omsättningen steg till 31,2 miljarder dollar. Ja, absolut. Smartphone-experten. Absolut. Nu hoppar vi Google eller så går vi in på smartphone-experten. Smartphone-experten. Vi börjar med liksom med namnet. Alltså det är absolut ingenting liksom smartphone-experten liksom, men det blir så jäkla långt att skriva.
Jag ska se vad jag ska säga. Smartphone-experten.se. Okej, man kanske blir snabbt. Amen, nu ska vi se här nu. Börjar vi här med en liten interagerande grej som gör när vi kommer in på sidan här. Så att man kommer in här så känner man liksom, wow, nu händer det någonting här. Ja, men det kan absolut tyckas vara trevligt och det tycker givetvis Google också. Även när man kommer den tillbaka då, eller när den kommer fram en gång så där. Och just den här rörliga bilderna och sånt här bakom. Det här är ju något personligen, bara personligen, det har ingenting med sökuppmåningen att göra. Jag är så himla, tycker sånt här är, när det rör sig så här i bakgrunden, det stör mitt öga. Det vill säga, vi hjälper dig i Ale, Kungälv, Lilla Edet med omnejder att laga din iPhone och Androider. Laga iPhone Ale. Smartphone-experter. Det där deras hemsida blir alltså det där med laga din iPhone eller laga din Android. Frågan är om man söker på laga iPhone, men så, jag tror att man söker på så, om man kan säga saka mobilen Ale. Där kommer de upp där också. Byta skärm iPhone Ale. Titta där ja. Vad mer kan jag tänka sig hitta på Android, söker man byta skärm mobilen Ale. Det där ja, alltså de är grymt bra just i Ale. Vad de är? Kungälv. Ja, men det Kungälv lär vara lite svårare kan jag tänka mig. Laga telefonen Kungälv. Där hittar vi någon annan. Ska vi se vad de är där. Okej. Okay. Men nu ska vi faktiskt göra så här Ignito först där, så att vi inte låter det påverkas av gammalt. Laga telefonen Kungälv. Den ligger fortfarande fyra där. Laga iPhone Kungälv. Fix my phone. Där är de. Yes. Då vill vi byta skärm mobilen Kungälv. Fix my phone. Vi gör så här. Så gör vi så här. Det är nästan så här vi får göra. Tappa telefonen i helven och Ale. Ja, absolut. Men nu gör vi så här. Ni vet inte om ni var med vad jag gjorde. Jag kanske ska vara lite mer kommunikativ vad jag gjorde. Jag gick in på Google. Och det du kan göra på Google för att inte låta din sökhistorik och allt sånt här annat påverka, det är att du kan starta ett Ignito-fönster. När du startar ett Ignito-fönster så betyder det att när vi kan starta ett Ignito-fönster bara för att inte låta oss bli påverkade av någon typ annan av sökningen vi gjort tidigare. Så har vi varit inne på en hemsida, så kanske den hemsidan blir mer populär i våran Google-sök, och det vill vi inte att den ska bli, så därför nollar vi det när vi går in i Ignito och börjar söka, och då kan vi söka på lite roliga ord som vi kanske vill se hur stark en hemsida är, precis cookies. Och då går vi in och så tittar vi när vi tänker byta skärm mobilen Kungälv till exempel, och då kommer ju den här upp först. Då går vi in och tittar på den, och sen gick vi in och tittar på den här då, smartphone-experten. Så ska vi se skillnaden på dem mellan de här två olika hemsidorna och varför den ena vinner över den andra. Då går vi in på den här Fix My Phone. Laga iPhonen i Kungälv och Kungahälla. Välkommen till våra butiker. Yes, då har de ju först då, de inleder första frasen på sidan med ordet som man vill bli sökoptimerad med. Då går vi in och tittar här. Vi hjälper dig i lilla ledet med omnejder att laga din iPhone. Okej, precis. Och då blir det ju så här att laga iPhone i Kungälv är inledande text i sökoptimeringsfraser. Och det betyder att den här är inte inledande. Så därför blir det att den inledande texten på den första meningen är absolut den starkaste du har. Så att när du gör det så här så betyder det absolut att du kommer sökoptimera, men det kommer inte bli så starkt som du vill att det ska bli.
Nästan därför jag sa alla mobiltelefoner, det blir bara fler och fler för varje som går, man men beroende av våra mobiltelefoner så vi vill eller inte. Japp. Yep. Bra information, absolut stämmer det att vi är det. Är det det man vill läsa när man kommer in på sidan? Är det att vill man förklara för människan som kommer in på sidan att vi använder telefonen mer och mer? Alltså det är, nu är jag väldigt kritisk, men det måste jag vara. Det tycker jag inte, alltså du överhuvudtaget ska behöva nämna. Det kan du nämna liksom i lite strötext längre ner till exempel liksom, att nästan i dagsläget har alla en mobiltelefon. Jag tror inte någon kommer in på den här hemsidan och inte har en mobiltelefon. Så att det finns liksom ingen värde att poängtera ut att du har en mobiltelefon när du kommer in på hemsidan. En tanke. Mobiler är tyvärr väldigt umtåliga, går lätta sönder av olika skäl, absolut. Det hade man kunnat ta med på något sätt. Självklart, det tycker jag är bra. Alltså, man går sönder, precis. Därför har du oss. När din telefon går sönder, kom till oss, vi fixar det. Snabbt och billigt reparerar sin produkt, köpa en ny mobil. Det är väldigt ekonomiskt och vänligare för miljön. Boom, kom till oss. Vi är bäst. Vi vänder oss till... vi vänder till dig, Ale Kungälv, med omnejd. Många som behöver hjälp med att laga din iPhone eller en annan mobiltelefon. Vi hoppas att vi kommer vara det för att du känner att du kan lita på och ge dig riktigt fina resultat när du lämnar din telefon. Så, ja, men det är bra, absolut, det lär skitbra. Den här första meningen där, rubriken där, tycker inte jag heller är tillräckligt bra. Om oss, absolut. Att det är små bokstäver där, gillar, eller första ordet där, det stör mig. Jag är otroligt dålig egentligen på svenska. Jag måste läsa mina texter väldigt många gånger för att, men sådana små grejer är jag mer så här tänkte jag på. Priser, vi vill se våra priser, ja men precis. Jättebra. Alltså på den här lilla liksom optimeringen, alltså så här lite text, så har den här sidan blivit så bra. Ändå på så mycket när du söker laga din telefon eller laga din iPhone. Så det är bara för att laga din iPhone och så optimeras det ihop med Ale och Kungälv och Lilla Ede till exempel. Vi gör om första meningen, rubriken ska säga. Vi lagar din iPhone och eller Android i Kungälv, Ale och Lilla Edet. Till exempel. Vi lagar in iPhone eller Android i Kungälv, Ale och Lilla Edet. Med omnejd. Omnejder, man kanske ska säga med omnejder. Det vet jag faktiskt inte om man ska säga med omnejder eller inte säga med omnejder. Men då har vi alltså en sökoptimering som vi börjar med den frasen som vi absolut är viktigast. Vilket område är viktigast? Uppenbarligen är området som har mest folk. Om man vill göra mest affärer på Google till exempel. Precis. Andra texten då. Då måste vi baka in det här med att vi lagar telefoner. Till exempel. Väldigt tydligt vad är exakt med, alltså i molekylnivå, vad är det exakt vi gör med telefonen liksom. Vi lagar din mobil. Vi lagar din iPhone. iPhone och smartphone eller Android eller vad, phone kan man skriva. Vi lagar din iPhone och smartphone. Vi byter ut skärmen. Vi bla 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 bla, kanske en lista med grejer som vi gör. Sen kommer då strötext kanske. Strötext. Sen kommer bild på ett eller annat sätt om det finns någon fin bild. Till exempel. Alltså det är typ ett tips bara för, alltså du vet när man ska väl sökoptimera en hemsida till exempel liksom man vill få med typen av om, alltså absolut att vi lagar din telefon och, men kommer man in på den här hemsidan så kanske man som kund till exempel vill ju ändå ha en sida som inte bara är sökoptimerad, man kanske vill ha. Men jag tror att hade jag besökt den hemsidan, och jag har inte alla svar, men i mitt perspektiv
så vill jag veta exakt vad ni kan liksom göra, kanske var företaget bedrivs, hur länge ni har funnits, lite affärsidé. Det ska bakas in, alltså de här grejerna, i sådär. Att just att påtala att mobil är i kass, det tror jag inte, eller alltså att alla har en mobiltelefon, det tror jag inte är någonting som kommer liksom ge ett mervärde för någon. Och därav så tycker jag att man bör tänka på exakt vilken text du har. För du har du har inte många rader att sälja in när någon har väl har kommit in på din hemsida. Du går in och så har du alltså 10-15 sekunder på dig att hooka liksom personen. Eller om de inte redan vill då gå in på kontakter och de här sidorna som finns. Eller priser då till exempel. Och det här är ju jätte... Det här är ju skit... smart. Det här var jättefin, men frågan är asbra att man kunde klicka ner den, men kan man klicka upp den då? Jag kanske råkar klicka ner den med fel. Hur klickar jag upp den? Okay. Om jag råkar klicka ner den så måste jag ladda om hemsidan. Okej. Okay. Varför kan man inte göra det? Huawei, Samsung, jag har en Samsung, ja, precis. Du ser man här, Samsung S, ja men precis, alla olika skärmbyte. Precis. Ja men det är alltså, det är jättebra information, det här är skitbra information till exempel. Batteribyte. Precis, det borde ju också finnas med på startsidan liksom. På något sätt. Priser, ja men priser är asbra, det är skitviktigt. Men det här med exakt vad man gör om oss, okej, men då kan man klicka vidare om oss. Så det är jättebra att det ligger en kolumn för att folk, om man vill hooka folk till att förstå verktyg där skapades och sånt där. Och absolut, det är bra, då har man liksom tagit med den biten. Rådgivning, precis, skitbra, det finns ingen dumma. Ja men det är jättebra, alltså få folk att höra av sig och sånt där, skitbra, skitbra, skitbra. Men det här liksom, alltså få med exakt vad man gör där med mobilbytet. Går det då, alltså till exempel det här istället, typ så här. Vi lagar, alltså då får man med det kanske. Vi lagar kanske inte alltid telefoner i Kungälv, Ale, Lilla Edet. Utan ibland så kanske det enbart behövs ett mobilbyte. Och det kan, eller batteribyte liksom, det kan vi också göra, eller både. Ja men några buggar, okej, men absolut, det kan finnas några buggar på en hemsida. Det säger jag absolut inte om att allting är perfekt så att säga. Men här med batteribyte så ser jag inte överhuvudtaget att, här förstår jag ju att man byter skärmen och det är ju en bra säljande text. Bara okej, okay, nu byter ut skärmar liksom, lugn, vi hjälper dig och inga problem sådär liksom. Ja men det är bra. Den optimerar ju bra. Sen tror jag ju att Fix My Phone får mestadels av affärerna på grund av att de ligger högst i Kungälv. Faktiskt. Så där börjar ju skapas någon typ av landningssida. Faktiskt. För att skapa en sida som ligger bakom och som du kan komma in bara på den sidan. Så kan ni bara krossa det här bolaget Fix My Phone för att komma först när det söker här. Bara det så är det bara. På Google så är det king of the fucking hill är det. Alltså den som gör det bäst vinner liksom. Och då är det bara att sitta och knapa och dona. Men det som ni kan göra när ni gör, man gör sökoptimeringar på bakomliggande saker och ting som man inte ser, gör ju att du kan ju sitta och liksom trilskas lite med det så mycket du vill. Man kan ju söka på byggföretag Kungälv till exempel. Så kan jag ju garantera dig att många av de här sidorna är alla, ja precis, byggföretag Kungälv. Nu är det ju i Nyre i och för sig. Där är ju startsida. Bygg. Här kanske var för litet. Vi kanske kan söka byggföretag Stockholm då till exempel. För där bör vi vara, det bör vara lite bättre. Optimerat mot landningssidor. Eller är det bara startsidor som optimeras? Om folk kanske är så. Kanske det som gör det. Snickaren i Stockholm. Ja, det är start, eller det är fortfarande startsidor och det är de som optimerar bättre. Här har vi ju någon undersida. Snickare då. Det är fortfarande startsidor, men det kanske är startsidor. Startsidor är ju snackat. Men här är ju underkategorier.
Och det är ju det man menar med landningssidor, att det är inte din startsida som optimeras, utan det är undersidor. Vi kanske gör så här. Ser om elektrikerna är elektriker i Stockholm. Där har du en landningssida. Elektrik Stockholm. Alltså det är inte första sidan, utan det är en landningssida du kommer in på istället. Men nu är de här stora där precis, MAL, elektriker i Stockholm. Det är också en undersida, så det är inte deras startsida så att säga. Så att det är nästan det som du vill göra egentligen, få in folk på din exakt säljande sida som har med exakt det området att göra. Om inte ditt område är då den stora sidan. Nu vet inte jag, små områden, Mölndal kanske. Vad vill säga, elektriker Mölndal. Elektriker Mölndal. Precis. Strömstad, precis, landningssida. JTH Elteknik, landningssida. Mölndal, elektriker Mölndal, landningssida, landningssida, landningssida. Förutom om du kanske inte bara håller på i ett område, då är det en sån. Men i alla fall, det tycker jag man bör tänka på. Så att ska man batteribyte, mobiltelefon, Kungälv, Ale, Lilla Edet. Det är tre landningssidor som du behöver skapa för det. Tre landningssidor för att byta ut skärm eller sådär och laga telefonen. Kanske man kan göra startsidan till om man är det som leder mest trafik. Så ska man göra det. För att snöa in på sökoptimering. Men Piglyx, vad tycker du? Har du en liten tips att ge din vän nu? Eller förstod du, var det bara jag som satt och babblade för mig själv och man fattade ingenting? Ja, det kan ju faktiskt vara så. Faktiskt vara så. Ja, det är... Tiden går alltså så otroligt fort när man har skoja, alltså. Jag säger bara det. Imorgon ska jag ju ner till Helsingborg. Hade ungefär samma uppfattningar som du. Ja, men det är bra. Det är kanonbra. Hade du samma uppfattningar som jag innan jag sa dem? Och vill du se att jag hade samma uppfattningar som du? Eller blev det att du höll med för att jag sa det? Jag ska ner till Helsingborg imorgon och träffa en massa företagare, köra videointervjuer, fixa till håret lite mer. Jag har varit ute och lekt med min son, väldigt skattjakt med hans sån här tramptraktor, så att håret blev förstört där. Så kände jag att det var inte så viktigt idag att kamma mig, så att säga, det får jag göra till imorgon när jag ska vara med på videokameran. Men det var jag i och för sig idag med, så det kanske var dumt tänkt, men man får ha lite roligt ibland också, det är viktigt. Ska ner, jag kan faktiskt logga in på en av mina alla underbara sidor. Vad heter de? De heter vad ska vi se nu? Jag ska jag ska åka imorgon här, just det. Talk to people. Amen. Det kommer ner imorgon på Makaramgatan 5 i Helsingborg. 19-20, det är en öppet event. Jag vet inte hur många som kommer, men det kommer runt ett 20-tal företagare kanske. Och lite säkert, förhoppningsvis, lite andra trevliga hemsidan arrangörer som kommer bli jättetrevligt att komma ner. Bor ni i området så är ni absolut varmt välkomna att titta och komma och köta lite med mig och kanske ta ett par snack i kameran. Så kommer det upp sen på om jag har några hemsidor. Var intressant att veta att man med bra ledarnord förstår du. Om jag har några hemsidor, jag har fruktansvärt många hemsidor. Inom vilket område? Vi kan börja med Aktorspodden till exempel. Det här är egentligen en sida som är jätte... Den här sidan handlar egentligen ingenting överhuvudtaget om sökoptimering. Det här är bara en informationssida om Aktörspodden. Hur det ser ut vid inspelningslokalen. Och det här är det absolut värsta jag vet själv. Rörliga grejer. Men ja, sak samma. Det kan ju inte vara perfekt med allt. Om mig själv, vilka som har varit med. Och sen blir sökoptimeringen i inläggen här till exempel kan du göra. Om man vill sökoptimera någonting till exempel. Nu är det här en väldigt, väldigt låg sökoptimering.
Men till exempel starta eget företag. Det är inte så enkelt att starta eget, det är inte enkelt att starta eget företag till exempel. Och sen ska du få in det massa gånger. Men de här är väldigt få, alltså om du vill gå in och kolla på en rejäl sökoptimering så ska du kolla på johanmortson.se. Nu inte för att startsidan bryr mig inte så mycket om, men om vi kan kolla till exempel sökoptimering. Nej, vi kan jag kan visa så här istället. Det är lättare. Vi går in och så söker du på samarbete. Ett rejält ord som inte har med, alltså bara samarbete i Sverige. Så ligger johanmortson.se där. Och det är ett ord som har en volym på ungefär 8100 ungefär i månaden. Via Windshare om man tittar på deras statistik så att säga. Och det här är ju då ett sökoptimerat ord. Samarbete, samarbete, samarbete. Där har de tre inledande orden. Om du jämför liksom med exakt vad någonting ska vara extremt fokuserat vid. Det finns bara en sökoptimering som är relevant i den här texten. Och jag måste få Google att förstå att det är det här. Sen är det då text, rubrik, text, rubrik, text, text, rubrik. Ja, där precis. Här är ju, nej just det, men du kan inte klicka upp den kanske. Det är jag som står på en bil för 5 år sedan eller någonting. Det var lite roligt eller något sånt där. Finns inte företag som kan få hamna längst upp dock, även om man försöker söka på måste jag säga. Jo, det finns företag som du kan betala för. Absolut. Finns det företag som du kan göra det. Vänta, sök optimering Göteborg. Nej, skrev jag fel nu. Sök optimering Göteborg. Skriver jag rätt nu eller? Precis. Och så ser du längst upp där va? Ser du det? Vilken sida som står. Nu har jag gått över tiden här, men det är bara för att det här blir så jävla roligt. Ja, du sa att du finns någon. Och så tittar du på längst upp här på Google här, på går man in här. Hur mycket har du betalt Google? Ja, precis. Hur mycket har jag betalt Google? Jag har inte betalt en krona. Okej. Precis, och så här har du då hela inlägget med texter och rubriker och länkar och herregud. Alltså, jag är inte snygg när jag förstoras, utan desto mindre du gör mig, desto bättre ser jag ut. Så när det blir så här så blir det inte så bra. Så du vet, när det väl kommer ner i den här nivån, ja, men han såg ju trevlig ut, den killen kan man ju tycka. Och så drar du upp det så tänker du, nej, det blev för stort där. Det inte alls rätt. Ja precis, en glada. Nej precis, nej, allting handlar faktiskt om att lära sig. Lär dig det själv. Vi snackar om bokföring, i allting med företagande, lär dig det själv. Absolut kan du ta hjälp av en annan sökoptimeringsfirma, men i princip så gör de samma sak som du gör. Det som de kan göra som du inte kan göra, det är att de kan göra design. Och jag är inte bra på design. Jag är helt horribel på design. De kan göra en väloptimerad sida på grund av att de bygger upp strukturen på sidan designmässigt. Det händer mycket, det kan vara videos, det kan vara såna grejer. Det kan, absolut. Men det finns bara en sak som är bra för sökoptimering, eller den som är absolut säker. Det är att skriva en bra text. Skriver du en bra text med bra rubricering och antal sökord så kan du absolut sökoptimera. Så att det finns så otroligt mycket företag som gör det, och backlinks och det ena och det andra liksom. Men så att, men det är ju bara, alltså det är ju som det är att söka liksom på, nu vet jag inte var jag ligger här någonstans, där ligger jag där. Och om du söker på ordet framgång, och det driver också ganska otrolig trafik om man ska, ja det är varje måndag ja, 19-20. Alltså om man bara är ute efter att driva trafik, men då kan man fråga sig, ja men oj vad roligt det är att driva för trafik, varför skulle jag vilja driva trafik? Har jag något vettigt att säga i det här ämnet, så har du en anledning att driva trafik. Har du kompetens som du vet andra människor uppskattar, så har du en anledning till att driva trafik. Du behöver inte försöka se det. Åh, jag kan tjäna pengar på det. Den första grejen är ju att finns det ett bra content, har jag någonting bra att säga om saken. Har du någonting bra att säga om saken, så kommer det även till slut att bli optimerat om du skriver en bra text. Att det är folk som stannar på hemsidan och såna grejer. Så att sökoptimering alla dagar i veckan. Sen finns det så här roliga grejer som jag, Helsingborg weekend. Och det här är liksom, det här är ju romantiskt, så nu är vi inne liksom och kämpar mot de här bolagen här som är ska vi se. Jag tror att
där är jag ju. Helsingborg weekend, ska jag vara rätt nu? Jajamän, där är jag ju. Johan Mårtsson, och du är inne och bråkar med alla hotell och allting som har sina grejer. De är ju sjukt bra, så att det är lite roligt. Det är min resa när jag var när vi var i Helsingborg. Med massa bilder och... Just det, den bilden där blir 14 000 gånger. Det är nog en bra understatement. Alltså. Jag ska faktiskt gå in och kolla på det. Undrar om man kan gå in och kolla på sitt... Nej, just det, jag måste göra så här. Jag ska göra så här innan vi ska avbryta. För jag ska faktiskt avbryta nu. Men vi ska, innan vi avbryter, så ska jag faktiskt gå in och titta på recensioner. Och gå in och kolla på Google. Hur man nu... Herregud, jag har gjort det här så många gånger tidigare. Maps. Ja, det är mapsen du brukar gå in och göra det via, va? Dina bidrag. Foton. Så ska jag bara visa, alltså, effekten av att göra saker och ting för saker och ting. Där har du den bilden. Vad ser du i visningarna? Där kan jag visa innan jag slutar. Så ser vi det hela i streamen. Så står det. Där står det. Vi ska se om vi kan zooma in det lite så ni ser det. Jag har lagt upp en bild på min Helsingborg weekend som är visad 49 000 gånger. Nästan 50 000 gånger. En bild. Om du vill så kan du skriva info i kanalen varje gång du skriver. Jag skriver det i Mor Johan. Vad tänker du, i vilket forum? Twitch eller? Har de också en sån evenemang? Jag gör det på Mor Johan Facebook. Där är det jag bedriver mestadels av min verksamhet. För där har jag de flesta av mina följare är ju där. Sen, så att därav så brukar jag använda just... kan inte Twitch så mycket. Men det är det jag menar, det är alltså att om du gör någonting för någon annan. Jag har ju de här Speakers Corner i Landskrona. De har fått av mig bara för att jag gör en recension på just deras, eller på deras där. Så har de fått 50 000 och 1500 visningar på min hamburgare. Okej, okay. Ja, men jag ska titta det. Bra tips faktiskt. Jag är inte bra på Twitch överhuvudtaget. Jag ska inte säga att jag är överbäst på några sociala kanaler. Jag jobbar fortfarande på att komma upp i 10 000 följare, så att säga. Jag är på 5 och 6 nu bara på Facebook, så att jag jobbar på det. Men i alla fall, så att det här med recensioner, alltså, eller saker och ting, alltså, du vet, det har sån effekt på Google, alltså. Alltså sökoptimeringar och bilder och vad du än må göra. Om man vill hjälpa någon annan, så lägga upp lite bilder på deras verksamhet, så att säga. Alltså det är helt enorm effekt. 50 000 människor. Då är det liksom ingen köpt trafik vi pratar om, utan det är 50 000 människor som varit in och tittat på en bild. Det är ju helt enorm spridning i hela Sverige. Vi är 10 miljoner människor. 1% är ju 100 000. Det är 0,5% av Sveriges befolkning som varit in och tittat på det. Nej, men alltså, det är enormt, alltså. Så att, men jag ska, tack för tipset, Big Lyx. Jag har faktiskt aldrig varit inne och tittat på den typen av på Twitch, så jag ska absolut göra det. Tackar så hemskt mycket för att alla har varit med idag. Och den största tacket till Big Lyx, eftersom du har kommenterat mest, och det är det jag gillar bäst, så att du är number one idag. Tony, jag vet inte var Tony är någonstans, eller om det inte har funkat på Facebook. Men Tony, du är underkänd. Stort tack för idag i alla fall. På återseende nästa vecka. Och så ska jag faktiskt gå in och titta på Twitch direkt. Ha det nu så fantastiskt bra.